Hej! Här sitter jag i ett otroligt soligt och varmt Örebro på Stortorget. Det har varit en intressant vecka. Bland annat så var det kommunfullmäktige i tisdags. Under ett ärende kunde jag inte vara med och jag kände mig nödtvungen att redogöra för det ärendet en gång extra till alla er som lyssnar. Och det gäller omvandlingen av Törsjöområdet från jordbruksmark till industriområde. Och jag vill göra det helt tydligt att vi är ett väldigt näringslivsinriktat parti i Örebro och det kommer vi alltid göra. Att stötta ett rikt näringsliv handlar om att stötta hela mångfalden. Då handlar det också om att stötta både lantbrukare och nyetableringar av olika företag. Och rätt sak ska ligga på rätt plats. Vi liberaler tycker inte att vi har fått de rätta svaren på konsekvenser och på miljöaspekter, kompensation och hur det ska bli där ute i området som gör det möjligt för människor att bo kvar i området också. Därför har vi yrkat återremiss i kommunfullmäktige tisdags. Det är oerhört viktigt att alla politiker, oavsett majoritet och opposition, tar sitt ansvar för att få ha de svaren man behöver för att fatta det bästa beslutet. Därför yrkade Liberalerna återremiss för att få svar på viktiga frågor, både för de som bor och verkar i Törsjöområdet just nu, men också om det kanske finns ett ännu bättre arbete med bättre förutsättningar än det som finns i Törsjö. Men jag säger hej från ett soligt Örebro nu. Tack för en bra vecka hörni allihopa.